man säga att man har klivit upp om man har suttit och sovit i bilen i natt. Klockan är 6:40 och det är torsdag den 30 juli. Så nu är vi på OK i Storuman och ska tanka bilen och gå in och låna toaletten. Kissa lite. Borsta tänderna så man törs prata ordentligt. Så nu ska vi väl väcka våra trötta fötter som inte har vaknat än. Gud vad skönt. Jag har varit på toa, borstat tänderna, kissat. Nu kan ju dagen börja alltså. Och så jäkla bra att de har öppet så tidigt. Så här ska vi faktiskt ta och fika innan vi åker. Tanka bilen har vi gjort också. Och det har regnat så in i bomben sen alltså. Och vi stod ju precis att vi hade tältare framför. Och jag vaknade flera gånger bara, men alltså, hur torra kommer de vara när de vaknar? Ja, klockan är. Vi har en början till Maxberg tror jag. Men det funkade bra att sova i bilen. Det blev bra. Än så länge har vi inte behövt använda solsängen som vi tog med. Vi tog med två brassestolar och en solsäng, men den har vi inte använt än. Så då känner vi så här, den kanske var onödig att ha med. Så får göra en sån här lista sen att ja, men den här behövde vi inte, den här behövde vi inte. Och den här behövde vi inte. Nu tror jag att min man är klar på toa. Det går. Hans tandkräm och tandborste. Nu har vi handlat frukosten. Det blev te. En smörgåsbaguette med, vad är det? Ciabatta är det nog. Med skinka, ost. Och så köpte vi en liten blaska. Nu snackar vi iväg. Alltså, wow. Gårdagens mardröm med alla grusvägar, köra cirkel, bli helt lost in the woods är över. Hoppas vi. Så nu är vi på väg mot Jokkmokk. Och som sagt var, vägen är jättefin. Thank you.
Jag har ju stannat på ett ställe här. Jag måste bara se om jag kan få lite fina bilder. Synd att det är så mycket skit i vattnet. Men här var det lite fint. Jag får gå lite till kanske. Va? Brukar ni göra roadtrips? Och vart brukar ni åka någonstans? Kommentera gärna det. Så ska jag fota lite här nu. Tillbaka till bilen. Jag har inte så mycket att fota och filma, men fick så ordningen te och sen bara dra vidare. Jag har gått med hästar i alla fall ser ut. Eller nej, är inte det där renspår? Kolla in det här. Ser ni spåren? Det ser ut som klöverspår. Eller? Nu får ni rätta mig. Skriv det i kommentarerna också. Det här var lite häftigt. Visst är det häftigt? Det kan ju vara... Kan det vara hästar också? Jag vet inte, utan hästskor kanske. Nej, jag vet inte. Hur som haver. Skriv en kommentar. Då blir jag glad. Nu ska vi se om jag törs gå över vägen. Ingen där. Då har vi inga bilar. Nu så ska vi sitta och fika. Vi köpte en falsk potatisbakelse och en Silvia bakelse.
Och sen handlade vi nyckelringar. Ja, men alltså, så jäkla fina. Så kunde man snurra på den. Ska vi se om jag grejer det. Så köpte vi den. Och ja, men alltså, hur vacker är inte den här nyckelringen? Och utsikten som vi ska sitta och fika på. Yep. Har vi varit uppe och fikat. Och nu så ska vi ta och åka vidare mot själva Jokkmokk. Det här är ju polcirkeln. Det fattade ju inte jag. Men hur häftigt är inte det att sitta och fika vid polcirkeln? Men jag tog det sitt att ta trapporna ner, för det gjorde ont i knät på vägen upp. Så jag gick runt. Lite motion också. Som sagt, så trapporna var inte så jävla nice att gå. Vad är vattnet?
nu har vi kommit in i Kiruna. Så nu tänkte vi faktiskt för första gången på den här resan va, äta en glass. Det är jättefint väder här. Jag hittade en apelsinkrokant. Jag hoppas att den är god. Och vad är planen med att åka till Kiruna? Ingen egentligen. Bara komma hit. Nu är jag här. Nu ska vi bara cruisa runt lite. Inga planer, inga mål liksom, utan bara kan vi inte åka dit? Nej, men vi åker dit. Så det är väl vad vi ska göra. Sen kommer vi bara att hitta någonstans och sova. Vi hittar nog säkert lite längre bort där. Vi körde förbi något ställe där. Och se om vi kan hyra någon stuga eller om vi ska sova i bilen. Och sen ska vi faktiskt ta och påbörja resan hemåt igen. Och stanna förbi några pärlor som vi har hittat på vägen upp nu. Som att men där på hemvägen kan vi ju stanna och ja, kolla runt och sådär. Så det ska vi göra. Så... Hej! Den smakar verkligen apelsin. Vad gott. Nu ska jag njuta av den här glassen. Väldigt soligt här uppe i Kiruna. Nu har vi faktiskt bestämt att vi ska åka till den här LKAB-gruvan och se hur det ser ut runt omkring där. Nu är vi här och det är som sagt var bara skyltar och massa grindar och sånt. Vi kommer inte längre än så. Nu åker vi nog tillbaka mot Jukkasjärvi för att se var ishotellet ligger. Ja, det känns ju som att det ligger åt andra hållet. Vi drar vidare. Ishotellet och det andra som jag filmar är nog bara vanliga
Det har jag sagt att jag skulle jättegärna vilja sova här en natt. Det är en sån här once in a lifetime upplevelse tror jag. Vad tycker ni om utsikten? Visst är det så vackert när solen lyser rakt ner i vattnet. Det bara glittrar så här. Och så bara kolla huset här. Hur snyggt är inte det? Skulle man ju helt klart kunna typ boa. Sommarstuga. Se ut över hela. Alltså det är ju sån utsikt. Nu har vi gått runt och tittat här på ishotellet och jag kan bara konstatera att nu påbörjar vi ju faktiskt våran färd hemåt igen. Med lite utstickande saker, så än är vi ju inte hemma. Får vi se vad vi hittar på. Ska bara hitta en bra färdrutt. Tydligen så är det avstängt på E10 någonstans. Så det ska vi kolla upp. Men vi håller er uppdaterade naturligtvis. Nu är det dags. Vi ska för första gången testa vårt lilla gaskök som vi köpte på Biltema. Jag ser till med bruksanvisningen, det kan vara bra. Så, och hur gjorde man det här? Det var läskigt. Jag vet inte hur man gör. Man tar bort. Vi ska sätta den här. Ja. Så duktig, så han har redan hällt i vatten, så jag så skulle nog bara vrida på den här. Gud vad den läskigt. Men vad myggorna är. Vet man att den är på? Det låter. Va? Det ska låta. Nu. Mamma skulle trycka på. Okej. Så. De bits överallt. Okej, okay, många minuter tror jag. Vad är klockan? Kvart i. Kvart i. Hörrni, kvart i är klockan. Kan klockan vara kvart i åtta då? Får vi se hur lång tid det tar innan den här är klar. Jag kör min egen lilla drönare. Höll det var bra?
Det var bra. Egen drönare. Alltså det är ju så jäkla magiskt. Kolla vad molnen där borta. Åh, yes. Och alla dessa myggor. Vi ska faktiskt fixa vattnet. Och sen... fixa vattnet. Fylla på termosar. Så man kan ta en kvällsmacka. Rigga bilen. Och sen faktiskt sova så vi kan vakna tidigt imorgon bitti så vi kan åka vidare. Så det är väl det. Riktigt smidigt gaskök. Man stoppade i den där lilla, och sen drog man ner och sen vred man på. Jag tog det inte vrida fullt så att det knäppte till. Men när den knäppte till så kördes, alltså det var ju som att det knäppte som en tändare, så startade den hur smidigt som helst. Nu när vi stänger av den sen, så när vi vrider av den så kommer den helt att slockna. Det är precis sånt som jag gillar. Enkelt ska jag. Titt. Nu ska se hur det går med den här. Det är en massa bubblor där. Skulle vi käka nudlar också? Nej, det vill jag. Mums! Gotti, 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 gotti. Ska vi ha kyckling eller räka? Kyckling! Vad var det? Knäppte. Näbbigt. Och sen upp. Ja, vad ska jag säga? En mygga har simmat i min mans nudelburk. Men köket var väldigt bra, måste jag säga. Nu ska jag bara försöka äta. Men det är svårt, det var väldigt mycket mygg ute alltså. Hjälp alltså, det är bara... Men så är det när man är ute och kampar, eller hur? Åh, hej. Det är så det är. Det är så man får ta det liksom. Men... ja, det är jag. Ja, och det är jag. Hej du. Hej. Sådär. Nu har vi faktiskt... ätit... Ja, vi fick ju samtal mitt i allt och bara, det kan ju inte filma. Så att vi har faktiskt ätit upp de här nudlarna. De fick stå lite längre än 3 minuter eller vad det nu var de ska stå. Så att det var faktiskt helt okej. Nu ska vi dricka te, kaffe och rigga bilen. Ja, nu är det verkligen så här fint med sol där i bakgrunden. För att klockan är 20:29 på kvällen. Yes, ser ni? Dags att sova. Så att vi kan starta tidigt. Vi har ju några mil kvar. Och ja, det är så myggigt ute. Man vill gärna inte gå ut. Nu har vi dragit på en massa myggspray så det stinker hela bilen. Men hellre det. Jag kände här att jag fick en myggbötta igår. Det kommer inte hända så mycket mer idag. Som sagt, vad vi ska bara... fixa i ordning med täcken och kuddar. Och dra tillbaka säten och fälla dem och... plocka ihop köket när det har svalnat. Så tack för att ni har varit med idag. Imorgon kommer nästa etapp. Får vi se var vi hamnar. Det är spännande. Glöm inte att tumma upp videon. Kommentera något roligt. Och prenumerera om du inte redan gör det. Glöm inte klockan. Då ser du när jag lägger upp nästa. Sköt om dig. Hej då. Från någonstans i Gällivare. Bye-bye.